Tack så mycket. Är den här på? Ja. Jaha. Tack så mycket. Det är ju så att kriser kommer alltid när man minst anar det. Och då kan man alltid börja med att fråga sig vad en kris är. Och definitionen på en kris, det är ju då ungefär så här att handlingsutrymmet hotas i ett förlopp där organisationen saknar eller riskerar att förlora kontroll över utvecklingen. Och det tycker jag låter egentligen som en lite för sträng definition på vad en kris är. Kris kan ju vara att man tycker att det är lite jobbigt helt enkelt. Men en måndag morgon så är det så att säga, då kan man tycka att det är lite jobbigt, men det är därför ingen kris. Men just det här andra mellanläget där, det vill säga att det har hänt saker och ting och man hamnar i ett krisläge där egentligen organisationen är fullt upptagen och har förlorat perspektivet på verksamheten. Man har glömt bort vad business as usual är för någonting och att man då är så fokuserad vid just att hantera bara krisen. Men det här är ändå den definition som brukar användas. Men jag tycker att den är lite sträng. Det är liksom att man har inte totalt förlorat kontrollen över verksamheten. Men det finns två olika delar av förtroendekriser. Och den ena är den fysiska krisen, det vill säga olyckor, haverier och sabotage. Och de brukar man ur ett kommunikationsperspektiv kunna klara av ganska så fort. Det vill säga då är det brandkåren eller då är det ambulansen eller elverket eller vad det nu är för någonting som då fixar elavbrottet eller vad det nu kan vara för någonting. Den andra delen, det är de affärsrelaterade krisfrågorna, och de är lite knepigare för att de handlar om produktionsfel men också vandel, det vill säga moral, etik, mutor, korruption och sådana saker som är mycket, mycket svårare att hantera. Det är liksom inte bara att byta ut en produkt och sen handlar det inte, i det här fallet så kan det då handla om att man måste byta ut en vd eller en ledning eller en styrelse eller någonting sånt där. Och det kan också vara politiska utspel och det kan vara också förändrade opinioner, det vill säga att man plötsligt får en opinionsstorm emot sig och då hamnar företaget i en kris. Och det är en helt annan typ av, det är inte bara ringa till brandkåren så att säga, utan man måste hantera dem på ett helt annat sätt. Hantering och kommunikation av dessa två är väldigt olika, men de kan i sin tur ge upphov till en kris. Ett sånt där knep eller råd eller ett förhållningssätt egentligen till krisen, det är att man måste försöka boxa in det som är farligt, det som är fel, så att man inte får en oönskad spridningseffekt. Nu, den där blev väldigt liten där uppe, men det här handlar då om, låt säga, ett produktionsfel i korv. Om det bara är så, då är det så att säga, då kan det slå mot all typ av korv. Men Scan då, som råkat ut för det här för ett tag sedan, det var ett exempel, de då talade om exakt vilken typ av förpackning, vilken typ av bäst föredatum den här korven hade och så vidare, så att man kan avgränsa skadan till en lite mindre yta. Alltså om man råkar ut för kriser så måste man se till att man kan boxa in det i tid och rum. Det är bara den här fabriken, det är bara den här produkten, det är bara den här datumet eller den här batchen som det då handlar om. För annars så drabbas och kan då hela företagets varumärke hotas. Så det är ett sådant exempel, att man i tid och rum försöker liksom boxa in problemet så att man kan hantera den. Det kallas för containment också. Och sen är det förstås det här att kriser händer ju alltid då när man är minst förberedd på det. Alltså i storhelger, semester eller vid andra tillfällen när alla är bortresta. Det är då de händer. Och det är då man inte har, upptäcker man plötsligt att det är då man inte har VD:s älskarinnas telefonnummer eller liknande. Va? Så att man måste ha koll på de där sakerna som då är obehagliga och att de då händer just precis då när man vill gå hem och fira jul eller vad det är.
Det finns exempel på det motsatta. Och ni minns Linateolyckan till exempel som SAS råkade ut för. Och det hände en måndag morgon när hela ledningen på SAS var på plats, var utvilad och alla, och de skötte den alldeles utmärkt, va? Men de hade ju en väldigt tur i oturen så att säga, just ur krishanteringssynpunkt. Förr så talade man om affärer. Det var Ebbe Carlsson-affären och det var alla möjliga sådana slags affärer. Och de hanterades så att säga via pappersmedia och hanterades ganska lokalt. Och om media inte rapporterade någonting, ja, då spreds liksom ingen uppgift, va? Det var inget nytt bränsle som lades på till krisen, utan då klingade det liksom av ganska så fort. Och det fanns också en skiljelinje mellan privat och professionellt sfär. Ni kanske kommer ihåg när alla journalister kände till någon politikers alkoholvanor eller ovanor kanske, och då höll man tyst om det. Men idag har vi en helt annan situation. Idag har vi ju då en ökad krav på öppenhet och transparens, och allting går oerhört mycket snabbare idag. Och också det är ett större fokus idag på affärsetik och på moral- och ansvarsfrågor än vad man hade för några år sedan. För några år sedan kunde ett företag säga så här, ja, men det där strider inte mot lagen, det följer lagen och därför så kör vi. Och idag har man en diskussion om, är det eller det andra lämpligt eller olämpligt? Är det rimligt att, brukar ju journalister fråga, va? Är det rimligt att vd:s lön till exempel kan vara 40 gånger så mycket som någon som arbetar på golvet? Det är lagligt, ja, men är det rimligt att du tjänar 40 gånger så mycket som en fabriksjobbare? Och det är en jäkligt jobbig fråga att besvara. Det är ingen kris, men den är jobbig att hantera. Sen går allting mycket, mycket snabbare idag, och det finns liksom ingen tid till eftertanke. Och det finns så att säga sociala medier som har brutit de informationsmonopol som fanns inom de traditionella medierna. Och man kan säga att det finns den här nyhetskurvan ser annorlunda ut idag. Den röda kurvan går alltså, det går mycket, mycket snabbare upp och så klingar av lite långsammare, medan då papperstidningar och gamla media går upp som en mera lugnare puckel, medan ett svenskt berg, medan den sociala medierna är mera som en alptopp. Kriser är jobbiga, men de går över. Det brukar jag alltid säga till de kunder som jag hjälper. Det vill säga att man går ner liksom i ett äckelträsk, eller man går ner i ett långt dike och tror att det är bottenlöst och man kommer aldrig ur det. Men det finns liksom en andra kant på ett dike, så att man kan komma upp på andra sidan. Och så kan man titta tillbaka och så kan det bli en anekdot på nästa middagsbjudning till exempel. Men just det upplever man inte när man är mitt i krisen. Så att det gäller att vara förberedd om det, och vi ska höra lite mer om det strax. Men alltså man måste vara förberedd för den attacken, så att man kommer väl ur den, så att man vinner till slut. Nu ska vi få höra två personer från Skandia. Det är Malin Pellborn som är marknadschef, och det är Kristoffer Eile som är affärs-CEO på banken. Och de kommer att berätta mer om detta. Varsågoda.